Ja, hjärntvätt kanske är ett starkt ord, men något åt det hållet kan man väl påstå i alla fall att det var. Skämdes du lite för det här med folkmusiken till början? Ja, väldigt. Och det gjorde jag väldigt mycket, särskilt under min uppväxt i Arvika, när det stod om mina föräldrar i tidningen hela tiden och om hur de skuttade omkring där. Och det var otroligt jobbigt faktiskt. Men jag höll ju absolut inte på med det i alla fall, och det var en himla tur. Jag spelade åtminstone trummor i ett hårdrocksband. Och sen så satt jag ändå hemma och tjuvlyssnade på de där skivorna i smyg och tyckte att det var väldigt bra. Så fort man kom så stängde av fort och sprang därifrån. Jag var ett sånt där barn som alltid sjöng, ja, vad som helst liksom. Och helst gärna också högst av alla, och ja, pockade på uppmärksamhet som liten. Du lovar mig din hand, du svor tro, låg min spand och min skurum och ställe där själen står i pann. Är det förpliktigande att heta Herdelin? När jag var tonåring så tyckte jag att det kunde vara ganska jobbigt ibland med lite så här, folk som trodde att man skulle vara jättebra på att spela fiol, och så kände man att man precis höll på att lära sig. Liksom. Det var lite sådana grejer, men nu tycker jag inte att jag bryr mig om det så mycket. Nu är jag stolt över mitt namn. Jag fick en fiol. Ja. Och så samlade jag hela hovet i kring och så prövade jag och drog ett snyggt långt stråk. Så, så nej. Ja. Jag känner mig verkligen fri och slänga bort allting om jag skulle vilja det. Det är ingen tvekan. Flyg, Maria nyckelpiga, flyg till fjärran land. Hämta lycka där åt mig och sätt min själ i brand. Flyg, mitt lilla lyckokry, far från hand till hand. Samla ost och sidentyg, sol och gyllen sand. Hem.
Hämta skal från drakens ägg, eld från häxans spis, kungens äpplen, drottningssyd och kejsarns vita ris, vatten ifrån Mimers brunn, frukt från paradis. Kom sen snällt tillbaks till mig på nyckelpigors vis. Jag far mitt lilla sockergryn, far från famn till famn. Hämta sagor där åt mig om storm och lång till hamn. Far mitt lilla sockergryn, far från famn till famn. Hämta sagor där åt mig om storm och lång till hamn. Var det någon som satte fiolen i handen på dig, eller? Ja, det gjorde ju min far då, Erik Ståby. Han gjorde det och det var ju liksom, han hade bestämt det. Ja, det var liksom, det var alltså det töntigaste man kunde göra ungefär på den tiden. Det var andra instrument som var populära, trumpet och allt som hade med jazz och sånt. Det var poppis. Jag har ju ingen bakgrund i min familj, utan när jag var 15 år så fick jag höra Skäggmanslaget och då var det kört. Innan dess så tror jag att jag hade en väldigt negativ inställning till folkmusik, att det var någonting som var töntigt och fjolgnissel och allt det som många som inte har fått chansen att upptäcka den här musiken kanske tror att det är. Men när Skäggmanslaget satte igång och spelade på sitt fräcka sätt, så då följde jag direkt. Vad är det som gör att man känner sig generad för att intressera sig för folkmusik? Inte väl jag. Ja, jag tror att det inte är så konstigt. Det är väl inte så stor del av folkmusiken som är speciellt sexuell. Jag tycker inte det personligen i alla fall. Man måste ju upptäcka såna där guldkorn som till exempel Skäggmanslaget för dig eller Gropa för mig eller Hedningarna eller vilket band man nu vill. För att liksom inse vad det finns för energi i musiken. Om man spelar de här låtarna helt utan energi så är det klart att det inte blir så roligt. Karlstad var 14 och då träffade jag Daniel Sandén Varg som jag nu har gruppen Harv ihop med, och han spelar elgitarr, Jimi Hendrix stenhårt. Det blev väldigt bra kompisar till slutet, och då hade jag ju den här musiken då, som jag inte vågade spela för någon, för det var, ja, det var en lite känslig ålder, om man säger så. Men till slut så tog jag mod till mig och tänkte, ja, men han kan nog förstå det här. Ja, jag chansar i alla fall. Så får vi se. Så slängde på, undrar om det var Gropa, någon Gropa-skiva först, tror jag. Och sen hade precis Hedningarnas Kaxi kommit, som var
något helt nytt liksom. Så jag drog på det där. Och så small han av. Och då var vi två mot världen. Sätta lilla vännen min, då styggarna lagar stuten, så ikväll får du inte komma in. Då säger lulla gulla snälla som går till mig om kvälla, som inte kan säga att fare hemma, vissar lullan dig. Grålle går på ängen, sätta lilla vännen min, nu ligger gråskägg i sängen, men du får inte komma in. Då säger lulla gulla snälla som går till mig om kvälla, som inte kan säga att fare hemma, vissar lullan dig. I min musik så känner jag mig mer rotad i Jämtland. Men jag känner mig också mycket som en hälsing i och med att jag heter Herdelin och vet att härifrån kommer min familj. Min farmor hade en, eller har, en vagn där som hon hade som sommarstuga. Hon bodde i Hudiksvall annars, men hon bodde där på somrarna. Och nu har pappa hållit på att bygga hus där i 20 år, tror jag. Någon gång blir det väl klart. Men vagnen är kvar och den är jättemysig. Så det är liksom, det är våran plats i Delsbo på något vis. Och den säger ganska mycket om oss som familj också, tycker jag. Man tittar på hur det ser ut där på tomten. Jag har inte liksom bett dem att spela, utan det har de gjort av sig själva. Som hemma och sjöng ju allt från Walt Disneys där vi ska, vad är det, Askungen var de där mössen som sjunger. De imiterade dem perfekt och det var kul alltid när de höll på. Sen tog jag med dem på spelningar så att Lilltor och Emma, de sov bakom förstärkarna på Skansen när vi spelade gammeldans i varsin sovsäck. Och jag frågade om de var större, om de hade något dåliga minnen av dem, men tvärtom så säger de att det var bland det mysigaste de var med om när de var små, så det känns ju bra. Jag förstår att du är förbannad. Det låter ju ingenting om den där jävla fjorden, va? Tore. Nu lovar jag att jag ska göra ordning den här så du får. Ja, jag vet. Inte nå låter om den där. Titta. Här blir en riktig fjord. Ja. Nästa gång jag åkte till Stockholm så köpte jag en 8-dels fiol till honom och en 16-dels fiol till Emma, för hon var mindre då. Så då fick de någonting som det lät dem i alla fall. Hade jag mig en trogen vän som vore det ord till min far.
Finns det en modern folkvisa idag? Ja, det gör ju skillnaden är att världen förändras, att vi har andra saker att hela tiden referera till. Jag ser det lite som att jag är del av ett, jag är del av ett konstflöde. Många bär det framåt så här. Och så kommer jag alltid i min konst förhålla mig till både andras konst och resten av världen. Det är på något vis en kommentar hela tiden till situationen idag. Hur ska en bra text vara? Vad ska den innehålla? En bra text ska vara köttig. Sådär. Det ska finnas mycket, någonting riktigt viktigt. Det ska finnas ett innehåll som fångar tag. Jag märker ganska på en gång om det finns någonting som jag verkligen vill ha i en text. Sen så får man ju ofta gå in och bearbeta och så här, ändra. Det är ju fördel med traditionellt material att man är ganska fri där. Jag ska lära dig leken stämma, men inte strängen slå. För du gav mig det magra benet så var på. Ja, jag ska lära dig leken stämma, men inte strängen slå. För du gav mig det magra benet som intet kött var på. Finns det ett gemensamt språk mellan färgen och musiken? Ja, det finns det. Det säger att det är ju samma öser ur samma källa, man ska säga. Det är lite grann samma språk faktiskt. Och så man känner igen tecknen så att säga när man har lyckats eller ja, fått tag på någonting. Går man ut i verkstaden och snickrar, då är det ju jättebra och enkelt, för då vet man precis vad man ska göra och man gör det i rätt ordning. Men så fort att det gäller konstnärlig verksamhet eller skapande verksamhet annars, då finns det ju liksom ingenting i början och på något vis, utan man får söka sig fram.
Viktigt att skriva ny musik för teatern som det är att rocka loss med harv på Ransäterstämman. Ja. Den stora vreden är ju alltså en av de största upplevelserna i mitt liv överhuvudtaget. Alltså det var, jag var i och för sig ganska ung, men det var det som satte igång att jag verkligen, nu ska jag bli musiker och det är den här musiken jag ska hålla på med. Det var hedningarna bildades då och jag var uppe där i den här gasklockan och var helt magiskt där de satt och skrapade på sina instrument. Så, ja, jag var 11 år tror jag då. Och den var 7 timmar lång, den teatern, och jag såg den 10 kvällar i rad. Och bara satt ner och kollade ner på musikerna och bara, det var så fantastiskt. Så det var... Som vi gör nu, ja. Ett helt varv. En A, ja. En B, mm. Eventuellt 2 A, det får du säga vad du känner. När vi har pratat ihop oss om vad föreställningen ska bli så brukar musiken komma ganska naturligt på något sätt. Särskilt om du ringer och säger nu kom hit och kolla på när vi repar en scen, så ska du få en bild av hur det här blir liksom. Så kommer jag dit och så ser jag en scen, och om den är någorlunda färdig så vet jag ganska direkt vad det är som du är ute efter. Mm. In i andra roller också egentligen. Du spelar Hultkläppen. Ja, jag fick göra film, ja. Alltså Hultkläppen var ju även på sin tid räknad som gammeldags, fast han levde på 1800-talet. Just Hultkläppen var nog väldigt engagerad i sin musik. Han var tydligen väldigt sån här känslomänniska. Han spelade
En glad låt så skrattade han, en ledsen låt så grät han. Och så kunde han bli deppig rätt och sätta sig och inte vilja spela alls. Vad är det i spelet som har gått förlorat? Eller gör det någonting att det har gått förlorat? Om du tar det som spelades i början på 1700-talet så lät det ju inte likadant på 1800-talet. Och det gör det inte på 1900-talet här. Och nu går ju allting mycket, mycket fortare. Genom radio, tv-kommunikation. Så att om folkmusiken utvecklas nu, det är inte konstigt. Det är bara bra, för det visar att den lever. Men det är klart att ibland så kan vi som spelade på vårt sätt och sakna att ja, men varför har de glömt bort att krusa ut låtarna just där då? Eller varför spelar de så rakt? Eller ja, små synpunkter. Är det så att ju äldre desto bättre, känns det som. Fast det stämmer ju inte alltid. Men de här ålderdomliga melodierna som man kan hitta i lite äldre material är ju kanske lite mer intressanta, för de blir lite exotiska också. För så där sjunger man inte idag. Eller liksom, så där lät inte melodierna vid sekelskiftet, för då var det lite mer romantiskt och sådär. Så tonspråket i en riktigt gammal sångmelodi är ju superintressant, tycker jag. Visst, man kan hålla på traditionerna, men jag tycker nog att man ska helt enkelt använda musiken och göra den levande. Vi ska börja med en visa som heter Veit, som är nyskriven av en man som heter Lars Persson. Och det är någon slags dröm om någon slags paradis, kan man säga. Vet vad solasten skin, fåglan kvitter, inget grin. Vet vad storsan är bra fin. Vet vad gräsasten är, bra och grönt och gröna trä. Vet vad ärst på väg i fred. Vet vad ingenting är svårst, då är ofta huskat bort. Och nättra ner en lag och mått, det är bästa då. Värn och åsta sönna hagan, norda västa sjön och sönna åsta dagon. Man tjodda ger sig det vår vån, slummas mest bort bär vår gån. Sjön och himlen på vår blå, värda vaken lövbegrönt. Sommarnatt du sommar drömt, värmen sommar trodd var glömt. Unga näcken utta krim, hör på fåglan melodin. Amomma glöm bort krämpansin, det är som bästa norda värn. Och åsta sönna hagan, norda bästa skön. Och sönna åsta dagon. Västa norda värld på åsta sönna hagan, norda västa sjön och sönna åsta dagon. Vet vad ingenting är svårst, då är ofta husket kort. Om nättra ner är lagom bort. Finns det smått folk på den här gården?
det talar vi inte om. Hemlighet. Ja, det finns en historia som inte är precis härifrån, men om man åker en mil bort dit. Där är det sagt att det gick två troll. Och det var stora troll, såna seniga, grå. Såna som bara äter rävar och råttor och rötter. Som såg mest ut som gran. De fick höra en flicka som gick genom skogen. Som jobbade som vallpiga där. Hon sjöng. Och de gick närmare och så fick de se denna tjocka, trinda flicka med röda kinder och lycka i ögonen. Och så tänkte de, vad kan väl en sån flicka äta? Så hon blir så tjock och glad och får sån lycka i ögonen. Och så följde de efter henne. Och hon tog sig ända hem till den fäboden där hon var den sommaren. Och så såg de hur hon tog fram kaffebönor. La en mortel, malde, hällde på vatten. Och så såg de hur hon drack. Och hon klappade sig på magen så här. Och hur lyckan lyste ur ögonen. Och så såg de hur hon fångade in en get, mjölkade. Tog upp varm, färsk mjölk och drack. Och så såg hon klappade sig för magen. Och sen när det blev natt, då klev de över gärdsgården, de två grå trollen. Och trollkärringen, hon skrek till gubben, ta den största, ta den största! Och han fick tag i den allra största geten. Fick över den över gärdsgården, den bräkte. Och så in i skogen släpade de den. När de hade kommit en bra bit så stannade de och så skulle trollkärringen sätta sig till att mjölka. Det var bara det att på den här geten som var den största av alla getterna i hagen så fanns det bara en spene. Och hur de än drog och slet den där spenen så inte kom det någon mjölk. Till slut blev trollkärringen så arg som daskade till den i rumpan och sa han, usch, fy dig dum get! Och då blev han så rädd, geten. Så den kissa på sig. Och det skvala, hurra, hurra, prisad! Så trollkärringen. Och så fick hon dit en bytta och samlade upp alltihopa. Och så drack de. Två djupa klunkar innan de hann känna hur det smakade. Och sen den dagen så har de två trollen inte besvärat vare sig de som bodde där eller deras jättar. Ja. Det var inte låter här på sant, låter sant. Det är väldigt sant. Efter Riksbyn, han hade sökast, han är min närmaste nabo. Uh-huh. Det är en av de sista som han skrev. Ja. Och där, han ska vara så här ungefär.
det är viktigt att åka hem till gammalt folk, för då först då så får han en bra uppfattning om hur den här musiken används. När jag spelat då? Hur och... Ja. Och vart jag dansar detta? Hur har jag använt det? Helt och hållet, ja. Man får mycket att lära sig. Ja, det är väldigt mycket erfarenheter som man inte kan få från ett notpapper eller från en uppteckning. På 70-talet så var vi väldigt fokuserade på att se vad finns kvar, var tar vi utgångspunkt ifrån. Och sen så i början på 80-talet så kom ju den här stora experimentlustan då, att nu gör vi ny musik utifrån traditionen och vi tar in nya instrument och... Men jag tror att den här 70-talet var viktigt, att man då jobbade så mycket verkligen med hur var, är traditionen. Vi måste lära oss exakt som de här äldre spelade och sen får det bli något nytt av det. Absolut, absolut. Bara man vet vad man gör så får man göra vad man vill. För jag tycker just det är, när man gör ett konstnärligt verk så finns det inga begränsningar. Det får man göra precis vad man vill. Sissi, hur har du kommit hit? Något som hade takten lite bättre än gulen. Ja. Jag skriver in dans, jag skriver in berättandet när musiken ska vara med och berätta. Så att det finns alltid i manus redan från början. Jag har ju nattens dog som döljer mig. Och älskar du mig inte, låt dem se mig. Du tänker väldigt Wagnerskt på något sätt. Alltså, du har ofta ledmotiv att musik kommer igen och varieras. Det kan följa vissa rollfigurer som har en egen låt eller Det blir ofta såna tematik liksom. Ja, visst. Jag tänker ganska mycket filmmusik faktiskt. På något sätt. Den ler åt R som aldrig känt något sår. Jag tycker inte så mycket om att beskriva situationer eller en stämning med musik. Att man... Om det redan finns på scen, om man säger så. Om ja, nu är vi kära och nu visar vi det. Och då visar musiken att oj vad de är kära nu, till exempel. Då kan det bli lite så här, men... Alltså om de snart ska dö så kanske musiken visar att de ska dö. Fast de visar att de är kära, då blir det i alla fall någonting som händer liksom. Säg mera ljusa ängel. Du som svävar så praktfullt där i mörkret över mig.
din familj. Välj bort ditt namn. Eller svär bara att du älskar mig, så är jag inte mer än Capulet. Ska jag svara eller höra mer? Den här kommer ifrån Hammerdal. Eller den är i alla fall nedtecknad i Hammerdal. Och blodet, det röres i alla mina ådror. När som jag dina ögon fick se, det tändes upp en kärlekseld i mig. När jag undervisar, då undervisar ju inte jag i röstteknik överhuvudtaget, för det kan jag ingenting om. Utan jag lär ut låtar helt enkelt. Låtar som jag tycker är bra, ungefär på samma sätt som jag letar material till mina grupper, så tar jag låtar som jag tycker om och som är roliga att sjunga och som jag gärna delar med mig av liksom. Det tändes upp en kärlekseld i mig, och hjärtat det brister av tårarna så strid. Och de här gamla gubbarna, de var väldigt tekniskt skickade, för de spelar ju de här svåra låtarna som närmar sig klassisk musik, som jag sa. Men då lärde sig ingen låtar med att gå på kurs, utan man var ute här i buskarna på buskspelet och spelade med bara, fick låtarna den vägen. Eller satt hemma hos någon gubbe och spelade med honom. Nu har de väldigt stor andel av de spelmän som finns aktiva idag, de går kurser. Och tyvärr så blir det så att man inte får lärare, det finns många lärare, men det blir lite väl få lärare som ger sin prägel till för många. Så att det låter lite likartat ibland. Det är den enda kritik jag kan komma med. Streke kut och skyndande kvort. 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 Storsan kauk i bergen. Alltså om man sjunger idag så kanske man vet lite mer om hur rösten funkar. Det är inte bara så att man sjunger rakt upp och ner, utan man kanske tänker på folk i skolade. Men jag vet inte om jag tycker att det gör någonting. Huvudsaken är att man sjunger bra. Eller man behöver inte ens sjunga bra. Huvudsaken är att man sjunger. Käre hjärtans äran så bra kom man och får det mesta. I morgon skeda på file. Strek i kut och skyndande fort. Men vart ska du gå, sa en lispe i flåan. Jag stod här i dörren med kleon på. Ska du gå fram till gården, då vill jag inte far det. Jag kan vår förkörde, det tog jag ver. Jag ska gå fram till gården och hämt mjölka som du ska ha till värdingen din. Men det snör och det blås och det är nog så kort, så inte behöver du far det väg. Men vart ska du gå, sa en lispe i flåan. Och jag stod här i dörren med kleon på. Ska du gå fram till gården, då vill jag inte far det. Jag kan vår förkörde, det är tog jag ver. Jag ska gå fram till gården och hämt mjöle som du ska ha till gröten din. Men det snör och det blås och det är nog så kort, så inte behöver du far det väg. Men vart ska du gå, sa en lispe i flåan. Och jag stod här i dörren med kleon på. Ska du gå fram till gården, då vill jag inte far det. Jag kan vår förkörde, det tog jag ver. Jag ska gå fram till gården och häls på en mamma. De har sagt att du har förslag du ska få. Men det snör och det blås och det är nog så kort, så inte behöver du far det mig.
gå fram till gården och häls på mamma mi. Ja då vill jag nog far det, då gett jag på far det. Då skiter till vere och förkörlinga och. Ja då vill jag nog far det, då gett jag på far det. Då skiter jag till vere och förkörlinga och. Dansen är mitt hopp och lek. Så här på hundskolan. Dags för hopp och lek. Jag går och dansar på kvällen. Då är jag fri. Ingenting finns. Kan ha liksom en suck och leta sig in där. Utan på dansgolvet då är det väldigt enkelt. På samma vis som jag är svensk och uppvuxen i Sverige och prata svenska, för att jag har lärt mig att prata svenska. På samma vis så dansar jag folkligt eftersom jag är uppvuxen i den folkliga dansen. Men sen använder jag ju orden efter vad som finns här liksom. Vad vill du berätta då? Jag vill berätta om kärleken. Jag vill berätta om världen. Jag vill berätta om... om drömmar och hopp. Jag vill berätta om de gånger när världen har förändrats. Om människor som har förändrat världen. Spegel, spegel på väggen kär. Säg vem som vackrast på jorden är. Ge mig en skymt av unge prins hatt och säg vem drömmer han om min natt. Dröm om mig, kära. Dröm om mig och jag ska fylla din natt med rosor och skratt. Dröm om mig, söt. Dröm i natt och i natt i din dröm ska jag kyssa dig, man. Ja, dansa kär, dansa, le och förför. Le som bara självaste vargen gör. Innan klockan slår tolv. Snärj mig, kära. Bind mig hårt med rosor och törnen och skratt och gåt. Håll mig fast som blott du förmår och kyss mig i 100 år. Och dröm om mig, kära. Dröm om mig och jag ska fylla din natt med rosor. Jag dröm om mig, söte, dröm i natt. Och i natt i din dröm ska jag kyssa dig, man. Spegel, spegel på väggen kär. Säg inget till någon i hela världen om det här. Imorgon ska jag ut på egen hand och jaga björnar i främmande land. Träjande björnar i land. Yeah.
folkmusiken är odödlig. Ja, nej. Ja. Det beror ju lite på vad som händer. Om det fortsätter så här så kommer den ju, och om den fortsätter att utövas så kommer den ju inte att dö ut, såklart. Men sen det kan ju hända saker som gör att musik försvinner. Folkmusiken är odödlig. Ja. Ja. Egentligen är all musik odödlig. Tänk på all musik som har spelats på den här planeten. Den går ju rätt ut i rymden och fortsätter i evighet. Säger de. Är folkmusiken odödlig? Ja, det tror jag. För annars ja. Då skulle den inte finnas. Liksom. Nej. Ett enkelt svar är ju att folkmusik består av två ord, folk och musik. Och så länge det finns folk som spelar musik så kommer det finnas folkmusik. Jag frågade en gång Ingvar Carlsson som är med i Sven Ingvars vad han hade för förebilder. Då hade han två förebilder och sa han Chuck Berry och Kalle Julabo. Garmarna är folkmusik, har en ensam fiolspelman är folkmusik, alltså. Det finns ju allt det där folkmusik. Och jag tror verkligen att den är odödlig eftersom den finns i så många former och att den... Och är den inte odödlig så är den väl onödig då. Istället så att du... På något sätt. Thank you.